Under torsdagen träffade chefredaktörerna för Expressen, Aftonbladet, DN och Svenska Dagbladet utrikesminister Carl Bildt för att diskutera Dawit Isaak och UDs roll. Och under 45 minuter utbyttes åsikter och synpunkter. Han återgav för oss lite grann av den analys som UD gör. Han berättade hur man bedömer situationen i Eritrea. Och han var också väldigt noga med att han säger att han vill inte recensera de olika försök som görs för att bidra till Dawit Isaaks friande. Han ville tydligt klargöra att det här är en viktig fråga för utrikesdepartementet. Och vi ville tydligt klargöra att den är viktig för oss också. Chefredaktörerna har tryckt allt hårdare på att den tysta diplomati som UD bedrivit de senaste 8 åren inte har givit önskat resultat. Och att det är därför som tidningarnas upprop tagit fart. Under mötet förklarade Carl Bildt UDs hållning och deras bedömning av hur känslig situationen med Eritrea är. Man diskuterade även betydelsen av det stundande svenska ordförandeskapet i EU. Vi ställde frågan om hur det svenska ordförandeskapet kommer att påverka arbetet. Carl Bildt var väldigt noga med att inte vilja utställa några löften eller några så att säga, profetier om hur det kommer påverka. Han får svara på frågan själv, men vi fick inte med oss några löften i det avseendet. Nej, Carl Bildt ville själv inte kommentera mötet med tidningarna när han lämnade utrikesdepartementet på torsdags eftermiddagen.